kompisen är i järnvägsbacken i Vänersborg på söndagsmorgonen. Busschauffören är 60 års åldern för det still. Vår central för upplåsning poliser har sökt efter gärningsmannen utan framgång. För busschauffören, det ska ha stått upp och pratat med polisen. Det ska ha varit något tjafs. En skötig och svartklädd i 35 års ålder ska ha flippat totalt. Det ska ha varit något tjafs. Varit något tjafs. Den misstänkte gärningspersonen ska vara en man i 30-35 års ålder med skägg och iklädd svarta kläder och svart keps. Händelsen inträffade vid halvtiden. En anmälan om våld mot tjänsteman har upprättat, skriver polisen på sin hemsida. Det ska ha varit något tjafs. Oklarskadeläget för busschauffören. Det ska ha stått upp och pratat med polisen. Det ska ha varit något tjafs. En skäggig och svartklädd i 35 års ålder ska ha flippat totalt. Det ska ha varit något tjafs. Varit något tjafs. Det ska ha varit något tjafs. Varit något tjafs. Det ska ha varit något tjafs. Varit något tjafs.